Okej. Så vandradelen av kursen var så rymdgeometrin, och då fanns det olika kroppar, volymformler och sånt som man kan ta ganska snabbt. För det första har vi regelbundna polyedra. Det betyder sådana kroppar som är exakt, som var sidorna är exakt likadana. Till exempel en kub, 6 stycken kvadrater, sidan s i kvadrat. En tetraeder består av 4 liksida trianglar. Man hittar formler i mal, hur man får arean volymen för dem, om man känner till sidan. Sen finns det också oktaeder, består av 8 liksida trianglar. Och det finns också dodekaeder, 12 femhörningar, och ikosaeder som är 20 liksidiga trianglar. Men de som man numera räknar med, cylindern, som man känner, raka cirkulära cylindern, basarea gånger höjd, volymen, basarean just gånger höjden, och arean omkretsen, 2 pr gånger höjden. Då får vi det mantelytans area. Sen om man behöver en av de här ändornas area, måste man ta cirkelns area till pr i kvadrat. Sen har vi prisma. Prisma har 2 parallella sidor. Det kan vara som en Toblerone, ett sånt här som har 2 parallella sidor i änden. Men det vanligaste prisma är ett rätt block, ett rakt prisma som det kallas. Sidan A, B, C, volymen, sidan gånger varandra. Arean är ju då A gånger B, 2 sådana, A gånger C, 2 sådana, och B gånger C, 2 sådana, eller hur det nu blev. Rymddiagonalen får med Pythagoras tredimensionella sats, A kvadrat plus B kvadrat plus C kvadrat är det här D kvadrat, och det blir roten av det tillsammans. Om alla sidor är lika långa har vi en kub, och då är rymddiagonalen A roten av 3. Sen har vi konen, raka cirkulära konen, vars volymformel pi, basarean gånger höjden delat med 3. I det här fallet är det en cirkel, så pi r kvadrat är basarean. Men det som är kanske lite intressantare är den här konens mantelyta. Vecklar man ut den så är det en cirkelsektor. Cirkelsektorns radie är samma som konens sida s. Och den här sektorn så gäller de gamla sektorformlerna förstås, bågens längd, pi per 360 gånger 2 ps, och sektorns area, alfa per 360 gånger ps i kvadrat. Och sektorns area är samma som mantelytans area. Det finns en förenklad formel för mantelytans area för en kon som är pi rs, där r är konens radie och s är konens sid. Sen om man vill ha den här båglängden, nu är det så att känner man till konens radie så känner man till konens omkrets. Och konens omkrets är samma som bågens längd. Så om vi känner till bågens längd, känner vi till konens radiohöjd, kan vi räkna ut konens sida med Pythagoras. Och då är det här båglängden lika med konens omkrets, som vi också kände till. Och då kan man räkna ut alfa, för det är det enda som är obekant i den här formeln. Båglängden var ju omkretsen, sida var s, var också gå att räkna ut. Och den vägen kan man räkna ut den här medelpunktsvinkeln. Pyramid är lite som en kon, enda skillnaden är kantig ner till liksom en, det kan vara en kvadrat nere, något sånt, och volymen en tredjedels basarea gånger höjd. Area måste man plussa ihop alla delar skilt för sig bara. Sfären har en volym och areaformel. Det som är lite intressantare kanske är jordens geometri. Om man tar av jordens mittpunkt ska man få vinklar. Om man tar ägnar vinkelben ut mot ekvatorn, andra vinkel ben upp mot Helsingfors, så kan vi få en vinkel som är 60 grader, för att Helsingfors längs på 60 grader är nordlig bredd. Södra halvklotet är samma grad, bara sydlig bredd. Men sen kan man också beräkna längdgraderna som beräknas från London. Om vi till exempel går ett varv kring jorden, till exempel på Helsingfors höjd, så blir det en cirkel som man går längs, och har man gått hela varvet har man gått 360 grader i cirkeln. Och det är cirkels grader, en grad är alltså en longitud som man går. Bokens övningsprov har facit på Childs hemsida. Och sen finns också de här ett gammalt prov sen på fronter också.